Sådär, då ska jag lösa den här uppgiften. Jag kommer att göra några sådana här koordinatsystem. Bara skisser, men de kommer att vara avgörande för att lösa den här uppgiften. Jag ska hitta ett nollställe här. Jag vet att symmetrilinjen ligger här vid x lika med 3. Och så vet jag att ett nollställe befinner sig där när x är lika med 5. Så då är avståndet här då från symmetrilinjen till den där punkten som har x-värdet 5. Det är 2. Så på lika långt avstånd men åt vänster så har jag också ett nollställe eftersom andragradsfunktionerna här är symmetriska. Så där har jag x lika med 1. Så det ska stå en etta där. så. Och så sen ska jag hitta en punkt på grafen. Och De här tre x-värdena ger ju mig tre stycken punkter. Skärning med y-axeln sker ju vid 0 minus 4. Nollställena 5, 0 och 1, 0. här. Men de är ju inte superintressanta utan det finns ytterligare en punkt som jag kan ange. Och då är det så här att jag utnyttjar, nu ska jag se vad jag ska utnyttja, jag utnyttjar skärningen med y-axeln här. För här så har jag y-värdet lika med minus 4, sådär, på ett avstånd till symmetrilinjen som är 3. Så den här punkten då som har koordinaten 0, minus 4, så, det finns en punkt på andra sidan här, som befinner sig då tre steg i x-led ytterligare ditåt. Alltså vid x-värdet 6 och y-värdet 4. Så, där. så Vi kan ju skriva den punkten. Den är ju lite mer spännande att ta fram. Så. Okej. Okay. Då tar vi nästa. Och Då tar jag och byter färg på pennan. Och så Sen så gör jag ett nytt koordinatsystem så här. med en x-axel och en y-axel. Symmetrilinjen med minus 2 Där nere någonstans. Och Det här behöver ju inte vara skalenligt på något sätt utan bara så att det hjälper mig att lösa den här. x lika med minus två. Sådär. Så här då så har jag... Om vi börjar med det här nollstället här. Om jag har ett nollställe här borta som har en x-koordinat som är lika med 1. Då är avståndet från symmetrilinjen dit bort 3. Då, då finns det också en, ett nollställe där, en skärning med x-axeln där på ett avstånd 3. Så den har ett x-värde som är minus 5. Så där står det minus 5. Sen då ska jag hitta skärningen med y-axeln. Och Då använder jag den här punkten. Som är minus 4 minus 2. Och Då har jag koordinataxlarna där och där är min symmetriaxel. Så minus 4 minus 2 det är där någonstans. Minus 4 minus 2. Så där. Så avståndet därifrån till symmetrilinjen är ju 2. Så det finns en punkt här då också. På, på grund av symmetrin hos andra gradsfunktionerna Som har ett x-värde som är 0 och ett y-värde som är minus 2. Så skärningen med y-axeln är då minus 2. Sådär. De andra två de tar jag och startar en ny inspelning åt. Så att jag inte gör fel och behöver göra om hela uppgiften. Så Titta på en ny film efter Hovex och CAVX.